Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Obligationsmarknaden mullrar. Kanada har tillfälligt klarat sig undan nya tullar. Och varför hatar världens mest teknikoptimistiska ekonomi plötsligt AI? Detta är EFN Världsekonomin. Om det fanns reinkarnation hade jag velat återfödas som obligationsmarknaden, för då kan man skrämma vem som helst. Det är inget som jag säger, Claes, utan det är ju ett känt citat av James Carville som var politisk rådgivare till Bill Clinton på 1990-talet, och det reflekterar väl USAs problem med obligationsmarknaden då, eller kanske framförallt innan Bill Clinton tillträdde. Men obligationsmarknaden kan vara läskig. Vi brukar ju ibland i den här podden jämföra obligationsmarknaden med Enterna i Sagan om ringen. Varför då? Ja, men de tar lång tid på sig att fatta något beslut, men när de väl bestämmer sig så kan det bli ganska stökigt. När de väl då blir de arga. När de väl marscherar mot Isengard, då finns det ingenstans att gömma sig för trollkarlen Saruman i Sagan om ringen, utan då kommer de här varelserna som generellt är underskattade, måste man väl ändå säga, om vi ska analysera Sagan om ringen. Ja, de spelar ju en avgörande roll. De spelar en väldigt avgörande roll i berättelsen, precis som obligationsmarknaden. Och nu mullrar det. Förra veckan, för bara en vecka sedan, då antydde du rätt hårt i den här podden att skriverierna om högre amerikanska långräntor var något av en medial överdrift, tror jag. Du sa till och med sommartorka på nyhetsredaktionen. Men sen ändrade du dig snabbt på grund av verkligheten. Ja, Efter podden ska man säga. Nej, jag tycker inte riktigt att jag... Du har inte ändrat dig? Jag har väl inte, alltså så här, det är ju en uppgång i räntor, räntenivåer, inte bara amerikanska, är på de högsta nivåerna på länge, i vissa fall som Japan, högsta kan man säga någonsin, i alla fall i modern tid. Utan det jag tänkte då, det jag fortfarande håller fast vid, är att det är ju inte riktigt den här stressindikatorn som vi har haft, inte minst då förra året i samband med Liberation Day. Då var det ju verkligen en marknad som såg ut att börja krackelera. Och vi har ju haft en del, alltså det här är ju en marknad där stater lånar pengar, det gör de ju genom att emittera obligationer, och vi hade ju obligationsemissioner förra veckan i USA som inte var strålande, det var höga räntenivåer, men det var inte riktigt så illa som man kunde frukta. Men det var ju det som hände efter podden förra veckan var att USAs finansminister gick till marknaden och skulle låna pengar på 30 år. Och det fanns många som ville låna ut pengar till USA, så det är förstås bra. Det hade varit väldigt dåligt för hela världen och världsekonomin annars. Men räntan som de ville ha betalt för att låna pengar till USA på 30 år var den högsta sedan 2001, va? Så det är ju inte samma sak som att det är stress i systemet. Det är det som den distinktionen jag vill göra. Utan det är snarare, okej, investerare vill ha mer betalt. Varför då? Ja, men det är ett antal komponenter här som vi kan diskutera. Och en är ju då att man förväntar sig att korta räntor kommer vara högre. Framförallt i närtid. Backar vi bandet till före Irankriget så trodde man att Fed skulle fortsätta sänka räntan i år, och det har ju bytts till att man tror att man kommer höja. Och det där går ju lite fram och tillbaka hur mycket man tror att man kommer höja, men det är ju höjningar som ligger i räntemarknadens förväntansbild. Och det tror man på grund av inflationsrisken från faktum att väldigt mycket olja har suttit fast i ett visst sund som vi alla kan stava till vid det här laget. Man tror det på grund av inflationsrisken och därmed att man liksom rent penningpolitiskt traditionellt behöver höja räntan för att bromsa inflationen. Jag skulle också säga att det smyger sig in en syn på det här R-stjärna. Vad är räntan över tid? Alltså vad är en rimlig ränta för den amerikanska ekonomin i någon typ av neutralt tillstånd? Den är också nog klättrat högre, och det gör den kanske delvis för att den här ekonomin är ju så påeldad av
techsektorn, AI-temat. Så att det verkar som att den kanske klarar en lite högre ränta över tid. Så att jag skulle också säga att det är en faktor här. Och sen är det ju i sig då inflationen som ju man förväntar sig kommer vara högre under längre tid. Delvis kopplat till oljepriset naturligtvis, men det kan finnas andra saker också. Och sen är det ju det här som man kan säga det som Scott Bessent ska hantera, det är ju skuldsättningen. Och där finns ju inga tecken på att man är på väg att svänga om i finanspolitiken och gå mot mindre underskott och så vidare. Så att det här sker liksom lite grann samtidigt och det har ju liksom klättrat upp och vi har ju liknande teman i andra länder. USA är just nu mest i fokus, men i Japan ser vi ju också långräntor upp. Absolut. Tyskland, högsta 30-års räntan för, det är roligt att säga, för säger man i pluralis? Bund kallas de ju, de tyska. Det är roligt med namn på obligationer. Gilts i Storbritannien, de ska alltid vara lite finare. Britterna. Bunds, det låter väldigt stabilt, tyska. Förkortningen för de franska är Oats, vilket jag tycker är roligt, oklart varför. Hur som helst. Högsta 30-årsräntan i Tyskland sedan 2011, alltså eurokrisdagar. Och där är det också en effekt av att ECB har höjt räntan, förväntas höja igen. Så det är ju en komponent. Det finns ju också i Europa då en syn att inflationen kommer vara högre längre och sådär. Sen är det ju då förvisso så att det kommer ut mycket bonds i marknaden. Det vill säga att Tyskland lånar mycket pengar. Det är ju inte så att de är ifrågasatta på samma sätt som USA, för de har ju fortfarande en statsskuld som är mycket lägre som andel av BNP. Mycket lägre. De har ju i grunden, kan man säga, kanske inte samma problematik, eller det har de inte, med att balansera budgeten som Frankrike. Just nu har man ju medveten expansiv finanspolitik för att satsa på försvar och infrastruktur. Men det betyder ju ändå att det kommer mycket, som det heter, material till marknaden, mycket utbud av obligationer, och det är ju ett generellt tema på globala obligationsmarknader. Stater lånar mycket pengar. Och det gör ju att investerare kan liksom, givet att inte efterfrågan stiger, så vill ju investerare ha högre ränta, bättre betalt för att låna ut pengarna. Det är inte riktigt samma sak som om vi går tillbaka till 2011 och den skuldkrisen var då. Då var det just den här, här och nu så vågar jag inte köpa de här obligationerna för jag vet inte ens om jag får tillbaka pengarna. Då är det ju ett helt annat krisläge. Och även som sagt i samband med tullannonseringarna av Trump, Liberation Day och så vidare, det var också mer stresssystem, att man förstod knappt vad USA höll på med. Kanske man inte gör nu heller, men nu har man i alla fall vant sig. Man har vant sig vid att man inte förstår vad USA håller på med. För det här är Med det sagt då, så finns det ju naturligtvis hela tiden, och det har ju varit så länge, skulder är höga i stater. Vi vet att det förr eller senare sannolikt slutar med någon typ av stress i systemet om man inte lägger om politiken ganska radikalt, och där har vi inte väljarna än så länge. De är inte fokuserade på underskott. Tvärtom, de vill ha mer till alla. Och så någon gång kommer det bli en mer stress, en krock med marknaden. Någon gång kommer änterna attackera Isengård. Ja, i alla fall tillräckligt för att, jag tänker liksom att till syvende och sist är det väljarna som bestämmer. Och räntor är inte tillräckligt höga för att det ska verkligen på allvar bita. Amerikanska hushåll känner ju av det här, för de har ju bundna räntor med lång löptid, så de märker ju det. Framförallt bostadsmarknaden märker ju det. Men inte tillräckligt för att det ska bli en valfråga inför höstens amerikanska val, som det förefaller. Så obligationsmarknaden mullrar men inte kris än. För anledningen till att den här skräcken för obligationsmarknaden, citatet, om det fanns reinkarnation hade velat återfödas som obligationsmarknaden, för då kan man skrämma vem som helst. Det är ju för att, vad Göran Persson sa, den som är satt i skuld är inte fri. Har man lånat väldigt mycket pengar, så killarna och tjejerna som då sätter räntan på vad du måste betala tillbaka hela tiden på din skuld, de får ganska mycket makt och de kan se ut som snälla träd ett tag. Men det finns lägen när de så att säga reser sig upp och drar rötterna ur jorden och ger sig på dig, vilket Sverige fick erfara på 90-talet inte minst. Och Göran Persson, om jag minns rätt, hade ju någon anekdot när han åkte till New York och i princip tiggde pengar från unga finansvalpar. Unga finansvalpar i London och New York. Så att det är ju förnedrande. Precis, och som hade, jag tror att hans argumentation där, det var en ganska effektiv politisk argumentation, det var ju att det här är ett demokratiskt problem. Varför ska finansvalpar i London och New York, unga finansvalpar ännu värre klass, bestämma mer över svensk politik, vilket de ju gjorde då, än vad svenska folket gjorde. För att samma sak i Storbritannien, att när räntebetalningen till marknaden är större än nästan de största utgiftsposterna, skolan eller så vidare, då det är inte så snyggt.
Nej, fast jag är inte säker på att det är ett demokratiskt problem. Det är snarare en konsekvens av att folket har valt fel tidigare. Så att det blir ju man har ju inte valt en politiker som har velat föra budgeten i balans. Okay, så då får man ju betala notan. Just det, så att man ger upp. Det blir odemokratiskt men man har valt det själv. Jag är inte säker på att det är odemokratiskt. Man har tidigare valt regeringar som bedriver underskottspolitik. Och till slut kommer notan. Jag tror att Göran Perssons poäng, jag vet inte varför jag hamnade i en situation att jag måste försvara honom här, men nu gör vi det. Göran Perssons poäng där är väl att man därför, om man vill få tillbaka makten över sitt eget land och sin egen statsbudget och sina egna politiska prioriteringar som nationalstat, så kan man inte vara så skuldsatt, för då är det de här finansvalparna som bestämmer över hur många lärare vi får ha i svensk skola eller hur många händer i vården och så vidare. Och det här har ju varit top of mind för svenska väljare. Det var ju det, de som hade 90-talsminnet, färskt minne. Och vi har ju haft väldigt fin utveckling för statsbudgeten, alltså väldigt balanserad, till och med överskott under lång tid, och det är egentligen nu på slutet som det har rubbats. Men i länder som USA och Frankrike så är det ju väldigt långt ner på prioriteringslistan, och det kommer det ju sannolikt inte alltid vara, för att man kommer tvingas före den högre upp. Någon gång kommer räntorna. Vi går vidare. Europa, Claes. Det sades ju att, sades säkert av mig i podden minst 5 gånger, att det var sannolikt att vår kontinent skulle drabbas hårdare än andra av energikrisen på grund av kriget i Mellanöstern och all olja som satt och fortfarande väl sitter fast i Hormuzsundet. Frågan är, har det blivit så? Eller hörde Financial Times kallade den här sommaren i Europa för den heta Stoxsommaren. Stox som i STOXX, vilket syftar på ett stort europeiskt index för aktier, Stox 600, som har gått otroligt bra. Väldigt stort inflöde i europeiska aktier. Största sedan ett decennium om man räknar bort 2021 enligt Bloomberg. Och det är nästan bara utländska investerare som har rusat in i Europa de här sommarmånaderna. Tillväxtprognosen 0,7 i år, 1,2 nästa år. Det är inte jättedåligt. Alltså, jämfört med prognos. Du säger ju alltid till mig, nu ska jag säga vad Claes alltid säger till mig, att man ska alltid jämföra allt med förväntningarna. I livet, på marknaden och bara generellt. Just det. Ja, så att Europa, jag skulle nog säga att fortfarande Europa har drabbats hårdare än andra delar, inte alla delar, men än USA åtminstone av Irankriget. Man är mer beroende av energiimport, inte minst, och det har påverkat energipriser mycket. Gaspriser nu också på slutet. Sen är ju inte börsen ekonomin då, så att börsen kan ju gå bra ändå. Och här är det ju flera delar. Delvis är det ju just att vi har ju haft länge en amerikansk börs som på grund av techbolagen ser inte nödvändigtvis övervärderad ut, men i alla fall inte billig. Dyrt att köpa amerikanska aktier. Ja. De tjänar mycket pengar, men det kostar också för investerare. Medan Europa länge har ju ansetts som en billig marknad, och då blir det här när man ändå, vi har haft skakat lite på tech, framförallt då halvledarbolagen under sommaren som vi pratade om, tror jag, förra gången. Så att då är klart att investerare har väl känt att man vill i alla fall balansera sina investeringar. Det är skönt kanske att köpa någon, jag vet inte, europeisk bankaktie eller industriprodukt som man känner att man begriper, istället för de här techaktierna. Ja, och just bank är ju ett exempel på en sektor som har varit billig, för att man generellt sett har i Europa ända sedan finanskrisen och sedan eurokrisen haft banker som har problem med lönsamhet på kontinenten och inte minst i södra Europa. Och nu när räntor stiger, apropå räntor, och när kurvor brantar, så är det ju, alltså det vill säga långa räntor stiger mer än korta räntor, så är det typiskt en mix som är ganska bra för banker generellt. Så att det finns ju någonting där också, där man kan tycka att långa räntor är jobbigt då möjligtvis. Eller men om man tror att räntan kommer gå upp i framtiden, så är en sektor som brukar tjäna pengar på det bankerna. Ja, som då också har gått upp under den senaste tiden. Så att på det sättet så finns det förklaring. Men jag skulle också säga att den här värderingen finns där som en faktor. Så inte någon het Stox med 2x sommar alltså? Eller jo, det har det ju varit rent, och det har ju också varit fina bolagsrapporter. Verkligen. Så att det är ju inte så att det bara är, alltså det är fundamenta också som har förbättrats, absolut. Så
Synen på ECB har väl också varit att den europeiska centralbanken sköter sig hyfsat och liksom inte håller på trixar. Japanska centralbanken upptagen av valutadrama. Den amerikanska centralbanken, där får Kevin Warsh kritik för hur han pratar med marknaden. Det har man inte riktigt gillat. ECB uppfattas som ganska stabil. Eller? Ja, det kan man nog absolut. Hjälper det? Ja, på marginalen kanske. På marginalen. Jag tror inte det kanske är avgörande i just börspusslet. För det är inte så att amerikanska börsen har ju också gått upp, så att det är inte helt olika världar. Men Europa har ju kommit ifatt en del. Så hur ska man säga det? Har Europa överraskat positivt gentemot förväntningarna? Ja, det har gjort även faktiskt makromässigt. För att det var som sämst, kan man säga, i början av sommaren möjligtvis, eller innan vi hade det här avtalet på plats. För sen sjönk ju faktiskt oljepriset. Nu har det gått upp igen. Men oljemarknaden har ju ändå sett, har vi pratat om tidigare, liksom att vi har ingen lösning på marken i Iran, men ändå så verkar oljemarknaden ta det hela med hygglig ro. Vilket innebär att vi har inte samma volatilitet i oljepriset som vi hade i våras. Och inte samma nivåer på oljepriset, inte lika höga oljepriser. Och det är också gynnar i Europa. Och vi ser också att sen oljepriset kom ner från topparna så har europeisk makrodata blivit lite bättre. Så det är inte bara börsen, utan det är också ekonomin som man nu ser att prognoser även för i år då, som du nämnde 0,7, det är ju lågt, även lite lågt med det europeiska mått mätt, men det är nog så att det tickar upp lite grann, de förväntningarna på vad BNP kan växa i år. Det är ju politisk risk dock i Europa. Så precis så skrev en text om det här till Finansmagasinet. Tyskland, viktiga delstatsval och lokalval i september som kommer att testa hur stort och brett stödet för högerextrema alternativ för Deutschland är. Det kan ju spela viss roll. Ja, men absolut. Jag tror att det är tillbaka till väljarna. Eftersom nu är ju inte Tyskland just en nation som har stora problem med statsskulden. Nej. Men trovärdighet i politik, inklusive ekonomisk politik, men också strukturpolitik, som ju typiskt är sådan att det kostar på kort sikt, det måste till någon smärta. Och sen så blir belöningen på lång sikt. Populistiska partier tenderar ju att vilja ha belöningen nu och strunta i att det blir smärta på lång sikt. Och det är inte alltid marknaden straffar det. Men definitivt så kan det bli så. Sen när det kommer in till länder som Frankrike nästa år då, så kan det bli tydligare presidentval i Frankrike i april och maj nästa år. Så att det finns ju definitivt en faktor där politik kan också komma in i marknaden. Och Tyskland som måste genomföra stora reformer, verkar ha förstått att de måste genomföra stora reformer för att kicka igång sin ekonomi. Då är det klart att om man har den typen av ytterkantshögerhot parlamentariskt så blir det svårare. Jag såg att ekonomiminister Katarina Reiche, heter hon väl, var ute och varnade. De ska ha en stor investerarkonferens, Invest in Germany eller någonting åt det hållet, i Berlin i oktober, där de ska få riskkapitalister och pensionsbolag att plöja ner pengar i den tyska ekonomin som behöver det. De behöver skaffa sig internet, som vi brukar säga i den här podden. För tyskarna vill själva inte investera. De vill inte själva investera. Men de vill ta de pengar de kan få för att, så att säga... Ja, men det är tyska hushåll som är väldigt försiktiga med tyska sina sparpengar. Tyska hushåll sparar pengar i obligationer och på bankkonton i olönsamma tyska banker. Nu överdriver jag lite grann i alla fall. Ja, bara lite. Men, unga tyskar, vad jag förstår, är ju lite mer benägna att spara som svenskar. Ja, men det är väl bra för dem. Nej, men de måste få igång sin ekonomi. De har dåligt bredband, de har en bilindustri med stora problem och de har litat för mycket på sin handel både med Ryssland och Kina de senaste decennierna. Så de behöver pengar, och då var ekonomiministern ute och varnade att just framgångar för Alternativ för Deutschland i september skulle kunna leda till att de här pensionsbolagen och riskkapitalisterna som man vill ska investera då, eller lova att investera i oktober, kanske blir mer försiktiga. Så det kan ju spela roll det här. Men ändå, slutsatsen ändå att Europa går lite bättre än vad man kanske hade kunnat befara för några månader sedan. Absolut, så kan man säga i sammanfattningen.
Vi går vidare till Kanada. Claes, din favoritpremiärminister Mark Carney, tidigare chef för Bank of England i London. Jag vet inte riktigt om det är så jag uttryckte faktiskt. Det är så jag uttryckte. Jag visste inte ens att jag hade en favoritpremiärminister. Nej, jag syftar på att du har ju något av en man-crush på Mark Carney som är premiärminister. Du brukar hävda det. Jag brukar hävda det. Okay, jag hävdar att han var lik James Bond i Sean Connerys skepnad. Ja, och så gillar du att prata om honom, känner jag. Nej, okej, jag ska utveckla din man-crush på Mark Carney, tidigare chef för Bank of England. Vi har kallat honom för den penningpolitiska motsvarigheten till Sven-Göran Eriksson för att han är en sån här stjärna i sin bransch som då fick ta hand om en anrik institution i England, i det fallet Bank of England och inte det engelska fotbollslandslaget. Men nu är han tillbaka i Kanada som premiärminister. Vi ska prata om varför han är aktuell just nu. Men först ska vi prata om din man-crush. Nej, men jag känner att så här, när Mark Carney var centralbankschef i London så brukade det rapporteras i brittisk finansmedia hur han joggade, jag kommer inte ihåg var han bodde, men han joggade liksom in till Bank of England på Threadneedle Street. Och så när det var kris så var med livvakter eller utan? Med livvakter. Och så var det så här liksom bilder, och det här var ju, vilken kris var det? Det var Brexit, allmän kris. Så det var ofta fotografer som fotade honom och så var det liksom bilder i tidningen när han joggade, och det gav på något sätt, signalerade penningpolitisk styrka och stabilitet. Och, superhjälte. Ja, men någonting så här. Han springer in till Threadneedle Street i östra London. Där ligger den brittiska centralbanken. Hon kallas förresten för The Old Lady of Threadneedle Street. Det är lite fint. Och nu det är fortfarande när han var på besök. Är det byggnaden som sticker ut eller vad är det som är odd över? Old Lady. Aha. Old Lady of Threadneedle Street. Jag vet inte varför, men det är fint. Nej. Men det var bara någon månad sedan när han var på besök i London. Då var det igen foton på honom när han joggade med, tror jag, finske presidenten Alexander Stubb. Och då var det samma konnotationer att säga Alexander Stubb och Mark Carney joggar i Hyde Park. Den liberala världsordningen existerar fortfarande. Så det är som, och jag känner att du vill jogga med Mark Carney. Ja, men det vore trevligt om du kan fixa det. Det är det jag menar. Jag känner att du hade så här dumpat mig och den här podden på 2 sekunder. Ja, men jag vill jogga överhuvudtaget. Du fick jogga med Mark Carney i Hyde Park och liksom snacka om vad ni nu ska ganska hockey. Alltså generellt sett är det ju bra sätt att umgås på att jogga tillsammans. Det blir bra samtal tills man inte orkar prata längre. Så det är ett tips. Ja, jag gillar ju att gå i skogen. Det är min syn. Jag vill inte bli svettig. Svårt i England numera. Att gå i skogen? Nej, att inte bli svettig. Det har varit väldigt varmt. Det har det varit. Hur som helst. Ja. Mark Carney, som Claes vill jogga med, har ju problem med Donald Trump och tullarna. Trump-administrationen sköt precis upp införandet av tullar på 50% på kanadensiska produkter i 3 dagar. Så vi får se hur länge det här vi säger i podden nu håller. We have a deal, tyckte Trump, men Carney var lite mer tveksam. Deal med versaler, tror jag till och med. Ja, det är väl bara det han har patent på, det tror jag. Precis, någon sorts preliminär överenskommelse. Det här är ju en handelstvist som spelar roll. Jag vet att det inte är så populärt att fortsätta prata om de här tullarna på samma sätt som det var för ett år sedan. Men just Kanada, USA, det här är ju väldigt mycket handel. En generell sanning om världsekonomin som man bör hålla i huvudet hela tiden är att handel framförallt sker mellan länder som ligger fysiskt väldigt nära varandra. Och att man nästan alltid när man tänker om världsekonomin, jag gör det här misstaget själv, tänker bort det. Liksom, hur mycket Sverige faktiskt handlar med Finland jämfört med USA. Det där är lite mindre kanske exotiska handel, kan man säga då. Precis, är väldigt stor. Och det är värde av nästan 900 miljarder dollar. Stora bråk här. Hur ska man... Vad säger du till Mark Carney när han ringer dig imorgon och vill att ni ska jogga ihop för att han vill ha lite råd? Kanada är väl egentligen den nation tillsammans med Kina som har satt mest hårt mot USA under den här handelskonflikten. Medan Storbritannien naturligtvis, men även EU har ju egentligen bara accepterat läget. Och det kan man ju diskutera, är det strategiskt bra eller inte. Kina lyckades ju väl, får man säga, med att slå tillbaka och egentligen gick vinnande ut ur det. Så du säger till Mark Carney att han gör rätt som sätter hårt mot hårt för att det har gått bra för Kina?
Nej, alltså sen är frågan vad är rätt, för att det är klart att på hemmaplan är det fortfarande vad jag uppfattar som väldigt populärt bland kanadensiska väljare att sätta hårt mot hårt, även om de får ju ta en del stryk ekonomiskt. Man kan ju förstå, alltså, det är 50% tull på hockeyutrustning. Ja, och sen har de ju ganska, än så länge, fast det beror på vad som händer nu då, men än så länge har de ju väldigt mycket undantag. Det mesta är ju undantaget. Så att, allt som är egentligen viktigt, eller hockeyutrustning är också viktigt, förlåt alla hockeyfans, men det är undantag på det som som USA verkligen behöver från Kanada. Ja, men om det inte blir något avtal nu så blir det ju faktiskt en ordentlig höjning på tullar, så det kommer ju drabba kanadensisk ekonomi. Och sen är det ju det här att det de har straffat USA med, det är ju en del alltså, inte tjuvnyp, men det är väl nålstick kanske. Det är inte så att den amerikanska ekonomin hänger på den exporten, men det är ju bland annat whisky då, som ju nästan inte exporteras alls nu från USA till Kanada, om jag förstår rätt. I alla fall drabbats ganska hårt. Och det är väl på delstatsnivå, eller provinser heter det väl i Kanada, som regeringarna där, säkert för att jag gissar att det är politiskt populärt, har förbjudit till och med amerikansk alkohol. Så det är lite svårt för Carney att styra det här. Efter att man inte har riktigt möjligheten att påverka den typen av avtal. Så att han måste väl förhandla med både på hemmaplan och med USA. Men om det är någon som klarar det så är det Mark Carney. Joggar runt till provinserna. Ja. Nej, men det här får vi först följa. Det är än så länge väldigt oklart. Det är som sagt skjutits upp i 3 dagar. Och vi får se vad som händer. Men det är värt att följa. Handelskriget pågår fortfarande, och inte minst där i. För där har ju Trump en ambition att ställa om hela, alltså det nordamerikanska handelsavtalet, som då även inkluderar Mexiko. Han vill ha liksom en ny ordning där, och det här är en delstrid i det. Så att vi är team Carney som alltid här i världsekonomin. USA är kanske världshistoriens mest teknikoptimistiska samhälle. Det kunde i alla fall läsa ett sådant stort påstående i Financial Times nu i veckan. Edward Luce, deras tidigare chefredaktör är han väl, och nu USA-korrespondent, skrev om det här. Och att ny teknik har varit en central del i amerikansk utveckling som världens starkaste ekonomi, och det har sett som någonting som kan göra livet enklare, och motorn i den här amerikanska berättelsen om framsteg. Och nu verkar något ha hänt. Nästan 3/4 av amerikanerna litar inte på att företag kommer att använda AI på ett ansvarsfullt sätt, enligt en ny mätning från Gallup. Över 70% motsätter sig datacenter där de själva bor. Man pratar om högre elpriser och vattenförbrukning som problem. Och 80% av amerikanerna, enligt de här nya mätningarna, misstror AI när det gäller saker som bilkörning, medicinska råd och rekrytering. Alltså egentligen använda AI till någonting som är viktigt. Och Edward Luce... 80%? 80%, så det är ganska mycket. Så det är en teknikrädsla eller ovilja eller till och med hat i en ekonomi som har byggt sin framgång på att vara teknikoptimistisk. New York Times har kallat den amerikanska rädslan för AI för the most bipartisan issue since beer. Alltså den mest blocköverskridande frågan. Amerikanerna håller inte med varandra så ofta över blockgränsen, men både vänstern och högern och alla i mitten ogillar AI. Ja, men det är intressant. Delvis kan man ju säga då att det finns ju den här tudelningen, eller den här ganska top-heavy belöningssystemet. Alltså de som har tjänat på AI än så länge är ju såklart de som har ägt de här bolagen, och det gör ju inte de flesta amerikaner. Men amerikaner brukar inte ha problem med ekonomisk ojämlikhet generellt. Nej, precis. Men den har ju ändå blivit mer... vi har den här K-formade ekonomin där de som har det bäst har det bra, men gapet till de som har det sämst, eller bara de som är på undre halvan har ökat. Så det är möjligt att det är en faktor. Men sen är det väl lite grann, ja, men du är ju inne på de faktorer, att det här är ju någonting som slukar energi. Energipriser är någonting som man vill ha lägre, inte högre. Oljeprisuppgången är ju inte kopplad till AI, men den påminner amerikanerna om att energi kostar pengar. Så det är väl säkert någonting som man är medveten om. De flesta har ju inte sett högre energipriser på grund av AI, men det är ju någonting som diskuteras i elanvändandet. Funderar på om det är lite så här någon parallell till kärnkraft. Man vill helst inte ha
kärnkraftverk där man bor. Nu är det inte den typen av... Nej, och så det här, men det finns ju så att säga lokala spridningseffekter, eller delvis lokala i alla fall. Nej, men misstron mot AI känns ju bredare än så länge. Det är svårt att hitta tillförlitlig forskning om det här för att det här är en utveckling som går väldigt snabbt och så vidare. Men det känns som en bredare ovilja eller till och med hat mot AI. Det är inte bara bolagen, men det är också misstron. Man ogillar AI-genererade bilder, man ogillar AI-genererad text, man ser inte möjligheterna med den här tekniken. Bredare någon sorts trend liksom tillbaka till, jag tänker på det vi pratade om för 2 avsnitt sedan, alltså sommarens storfilm The Odyssey, som är gjord på samma sätt som man gjorde film för 80 år sedan. Inte ens använda digitalkameror. Regissören Christopher Nolan har ju pratat om att AI är framförallt någonting som de unga ogillar och att liksom men det finns ingen framtid i det. Man vurmar för andra typer av saker. Ja, och det är väl en generell backlash tänker jag mot all skärm. Som inte bara är AI utan att unga gillar ju, alltså de använder ju kopiöst mycket skärm. Men de gillar inte det. Nej, men de tycker ju också att det analoga är någonting nästan exotiskt. Så att på det sättet så spelar det väl in i den pendelsvängningen. Men sen så behöver ju AI någon typ av genombrott tror jag inom medicin. Någonting som man ser så här tydligt, det här gynnar oss alla. Det här är någonting som man, för än så länge så det finns ju massor med genombrott och användningsområden, men de är inte riktigt, framförallt om de handlar om att öka produktiviteten hos företag, det vill säga efterfrågan på arbetskraft kanske minskar, så är det inte uppenbart att gemene man tycker det är särskilt bra. Men skulle man få ett medicinskt genombrott, och vi hade ju Google höll jag på att säga, men alltså AlphaFold som ju sen köptes av Google, det genombrottet har ju skett. Det var ju AI-relaterat i högsta grad. Så att något sånt skulle säkert vända den här... hade det vänt det? Hade det liksom nått ut? Jag tycker att det är väldigt det beror på vad det är för typ av... Men det är väldigt höga siffror. Vad jag funderar på, det antyder ju Edward Lewis i sin kolumn i Financial Times också, att det här kan ju få ekonomiska konsekvenser. Det är ju en enorma pengar som plöjs in i datacenter och de här förhoppningarna om vad AI ska ge. Om folk vägrar använda AI och inte tycker om AI, det är ju, kan man ju lätt se att det kan bli ett problem för implementeringen av AI och därmed de produktivitetsvinster i ekonomin som är grunden för att AI ska faktiskt leverera vad investerarna tror att det ska leverera. Jag tror inte att vi ser det. Jag tror inte att vi ser att användandet minskar. Nej. Utan det är snarare man använder det. Men man hatar det. Ja, lite så. Sen ifrågasätter jag kanske lite den här typen av undersökningar beroende på frågorna ställs. Alltså jag gillar ju AI, men jag är medveten om att man är ensam där. Ja, det är du inte. Men däremot så tror jag att alla ser också baksidan som är som på massor med områden. Men bara det, det är ett avsnitt i sig, men det är ju mestadels potential. Veckans lista argumenterar mot vad du precis sa här, Claes. För veckans lista försöker lista det som är det normala ofta, inte minst i USA. Det vill säga att man förälskar sig i ny teknik och snarare överdriver vad man tror att man ska få ut av den i det här skedet av teknikutvecklingen. Veckans lista: 3 gånger vi älskade framtidens teknik. Plats nummer 3, bilen som skulle rädda städerna. Bilen sågs ju i början som en lösning på ett stort miljöproblem i många av världens stora städer, inte minst i USA. 1800-talets storstäder var fulla av hästar och därmed enorma mängder gödsel. Det är lite roligt när man läser tidningsartiklar från den tiden om vilket, det var inte bara problem med liksom gödsel och urin på gatorna, utan det är även så här döda hästar och liksom nu ligger en död häst och ruttnar och det här är... Kallar vi det gödsel när det ligger på gatan? Är det inte den funktionen du försöker undvika? Jag försöker undvika. Ja, tack för att du hjälper mig som vanligt.
Men döda djur som ligger och ruttnar, det är ju inte bara otrevligt, det är också farligt. Det är ju ett miljöproblem på riktigt. Och då såg man ju de här hästlösa vagnarna, alltså bilarna, som en slags ren, modern, mirakulös lösning på de här miljöproblemen. Så där var det stora förhoppningar på bilen. Och min poäng här är att det är det normala. Att i början så förälskar man sig i ny teknik och överdriver vad man tror att den kan göra. Så plats nummer 2, 3 gånger vi älskade framtidens teknik. Flyget. När flyget slog igenom under 1900-talets första hälft så föreställde man sig att flygplanet skulle utvecklas ungefär som bilen. Alla skulle få ett flygplan och sen skulle man flyga runt där och landa med sin helikopter eller till och med sitt flyg på hustaket. Och det är den klassiska bilden av teknikoptimism från serietidningar och så vidare från den tiden. Alltså de flygande bilarna. Så blev det inte heller. Tråkigt. Nej, men både bilen och flygplanet har ju onekligen fört med sig ganska mycket. Absolut, men min poäng är att man hade en välfärdsvinster. Ja, men min poäng här är förälskelsen. Att man så att säga, det här kommer lösa alla miljöproblemen i staden, tänker man om bilen. Det gjorde den ju inte, den skapade ju nya miljöproblem. Och flyget, vi kommer flyga, allt kommer få vingar och det kommer vara underbart. Och det är den förälskelsen som vi har missat, men vi har bara hoppat över den med AI. Och den naiva, ofta har man ju timingproblem framförallt kanske. Man tänker sig att alla vinster ska komma här och nu och sen så dröjer de ofta längre än man tror, men sen kan de ju faktiskt bli större än man tror. Det är ju egentligen det klassiska. Så var det ju även med internet. Det fanns ju, alltså apropå bubblor så var ju IT-bubblan en av de påtagligaste. Men där fanns det ju mycket optimism om internet absolut. På 1990-talet. Och den var ju inte ogrundad, men det var bara att den var fel i tid. Men poängen här igen är att vi verkar inte ha det med AI. Det verkar vara något annat. Fast det var ju nu är ju det här, vi är ju inne på 4:e året. Det startade ju på allvar november 22 då, men 23 men var vi någonsin förälskade i AI? Du är ju fortfarande förälskad i AI, det är helt okej. Jag tycker att folk du älskar fortfarande din fru mer än Claude, men det är liksom ibland är det jämnt. Men om du bortser från dig själv. Ja, men jag tycker väl att det fanns en hype. Någonstans är vi väl inne i den delvis i alla fall. Men absolut, folk var ju... Men dina barn är väl skeptiska till AI? Ja, men det är de, absolut. För de är den i åldern där man är skeptisk till AI. Ja, nej, men det är sant. Yes. Ja. Plats nummer 1. 3 gånger vi älskade framtidens teknik. Järnvägen som skulle skapa fred. När järnvägen bredde ut sig över Europa under 1800-talet så handlade entusiasmen inte bara om att komma snabbare från London till Paris utan om att järnvägen då skulle föra oss närmare, öka handeln och därmed genom att öka handeln göra nationerna ekonomiskt beroende av varandra. Och när vi blir ekonomiskt beroende av varandra tänkte man sig då skulle vi inte gå i krig. Så att tåget skulle tänkte ekonomerna framförallt, tror jag. Tänkte ekonomerna. Men allt inte ekonomi. Allt inte ekonomi. Tåget skulle skapa fred och sen kom då första världskriget och Europas järnvägsnät visade sig vara alldeles utmärkt även för att transportera miljontals soldater till en front från vilken många av dem då inte kom tillbaka. Så det blev tvärtom där. Ja, inte tvärtom kanske, men det hade nog blivit krig även utan järnväg, tänker jag. Nej, men kriget blev väl effektivare på grund av järnvägen. Nej, men det är den typen av, apropå förhoppningar, förälskelser i ny teknik. Man tror att järnvägen då inte bara ska transportera saker och ting från punkt A till punkt B utan att det ska få den här typen av externaliteter, fred på jorden, flygande bilar och inga miljöproblem i städerna på grund av de hästlösa vagnarna. Så egentligen sammanfattningen, människan vill gärna ha hittat den heliga graal, så att säga. Förutom med AI som alla, förutom du och jag, hatar. Jag tror inte det är så utbrett, men okej. Det är definitivt någonting speciellt med AI, i alla fall i den här fasen. Att vi har hoppat över förälskelsefasen med den här nya tekniken samtidigt som investeringarna är så här enorma. Jag tror att det kommer få ekonomisk betydelse. För implementeringen av tekniken är ju, om inte tekniken implementeras, då uppstår inte de här ekonomiska vinsterna som alla hoppas på. Jag bara undrar om det är så att den avsky som du Gallup beskriver, om den verkligen påverkar implementeringen. Det är väl det jag ifrågasätter. Ja, vi får se. För att det vi tänker oss är egentligen att det är företagens implementering som kommer ge de stora välfärdsvinsterna, produktivitetshöjande. Och det
Det tror jag finns det incitament för företag så kommer man göra det oavsett vad man Men när folk tycker. hatar teknik så blir det kostnader. Visste du, Claes, att under den industriella revolutionen i Storbritannien när luditerna attackerade de nya vävstolarna och maskinerna. De var ju hatade då. De var ju hatade av den här gruppen och då, apropå kostnader, då var det faktiskt fler soldater i ett läge i England som försvarade maskinerna mot attacker från folket än vad som slogs mot Napoleon på kontinenten. Det är en kostnad. Det är en kostnad, absolut. Så att man skulle kunna få något sånt, en revolution eller någon typ av backlash för AI, att folk är arga på det. Då tänker jag att det skulle kunna leda till att man röstar mot det på något sätt då, men det är ganska långt bort. Ganska långt bort. Ja. Nästa avsnitt av EFN Världsekonomin är inte ganska långt bort utan det är en vecka bort. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, ladda ner EFN-appen för att följa utvecklingen. Kanada, obligationer, allt annat, börsen. Finansmagasinet kan man prenumerera på om man vill läsa mina texter. Man ska inte heller missa Börssurr på fredagar och Dominoeffekten som kommer på onsdagar. 2 andra utmärkta poddar härifrån EFN. Men vi är tillbaka nästa torsdag. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.